Det är dags att påbörja detta fullmäktigemöte den 8 februari 2017. Och jag vill hälsa er alla välkomna hit och förklara vårt möte för öppnat. Och vi ska förrätta ett upprop. Och det börjar jag med nu. Bengt Hilmersson. Ja. Agneta Lindberg. Fanny Lindberg. Inge Olavsson. Marianne Andersson. Peter Olavsson. Ja. Anders Lomander. Einar Ström. Ja. Kenneth Max. Ja. Åsa Mokopadjai. Ja. Claes Hägerman. Ja. Tore Norén. Ja. Lars Davidsson. Ja. Arne Olsson. Ja. Daniel Dahlén. Ja. Fredrik Wigell. Ja. Agneta Jansson. Ja. Leif Gunnarsson. Sven Olof Bårhall. Ja. Christer Björnsson är inte här och ingen ersättare. Christer Forsmark. Ja. Sirpa Bergstoff. Ja. Kent Hult. Ja. Margareta Johansson. Ja. Tony Wilner. Ja. Kerstin Hellman. Ja. Greta Kojaro. Ja. Mahira. Jag får du ut inte här. Cornelius Johansson. Ja. Stämmer så. Johan Larsson. Ja. Marielle Palm. Ja. Daniel Andersson. Ja. Tommy Andersson. Ja. Helene Persgren. Ja. Gunnar Lennemo. Ja. Gösta Larsson. Ja. Therese Lechtemäki. Ja. Bengt Fadrik. Ja. Gunnar Göransson. Ja. Hans Åkermax. Ja. Per Arne Eriksson. Ja. Och Mattias Olsson, jag själv, är här också. Är alla uppropade och i så fall kan vi notera att det är 40 platser besatta i fullmäktige. Förklarar jag uppropet avslutat. Jag ber en förslag, Arne Olsson. Föreslag Agneta Jansson. Agneta Jansson är föreslagen. Finns något ytterligare förslag? Tony Wilner är föreslagen. Finns det något ytterligare förslag? Om inte kan vi då välja Agneta Jansson och Tony Wilner att justera dagens protokoll. Ja. Så att ja, justeringstid är klockan 17 på måndag i nästa vecka. Klockan 17 på kommunkontoret. Nu så kommer vi till dagordningen då. Och förlåt, jag ligger lite före här på något vis. Godkännande av kallelsekungörelsen, där ska vi vara. Och då är det så i vanlig ordning att det har skickat ut till fullmäktiges ledamöter i laga tid, digitalt. Det är annonserat i Annisons tidning och det har varit anslaget på kommunens anslagstavla också i rätt tid. Kan vi då, jag lämnar ordet fritt med anledning av det, kan vi då anse att kallelsen skett i laga ordning? Ja. Så att ja. Nu kommer vi till dagordningen. Och ni har fått utskickat en dagordning i plattorna. Och det har kommit till ett ärende. Och det är en motion som vi föreslår att plockas in som ärende 12. Och därmed åker ärendet meddelande ned som punkt 13. Vad vi kan säga om meddelande också. I det första utskicket i plattan så var det de gamla meddelandena från förra fullmäktige som kom in. Men det har justerats. Det finns inga ärenden under ämnet meddelande. Det finns inga meddelande upptagna där idag. Det är de ändringarna som jag vet om på föredragningslistan. Ordet är fritt. Kan vi då fastställa föredragningslistan med de ändringarna som jag har berättat om här? Ja. Så att jag.